Vi ska ta och kika lite på direktavkastning, det här populära nyckeltalet och när man ska kolla på det. Så Direktavkastning mäter ju egentligen hur mycket utdelning får vi för våra investerade kronor. Nyckeltalet mäter ju faktiskt utdelning per aktie genom då priset per aktie. Så att Säg nu att ett företag delar ut 5 kronor per aktie och aktien kostar 100 kronor. Ja, då får du en direktavkastning på 5 procent. Så man skulle lite slarvigt kunna kalla det här för räntan. Hur mycket ränta du får på den här investeringen. Så Direktavkastning, det är ju någonting vi bara kollar på när vi köper utdelningsaktier. Köper du ett mindre företag som inte har någon utdelning, ja då är ju den noll. Så det är bara relevant när du vill köpa aktier som har en utdelning. Högre direktavkastning innebär ju då alltså att du får mer utdelning per investerad krona. Sen är det här en av många nyckeltal för att avgöra hur vidare den här utdelningen är hållbar eller inte på lång sikt. Den här mäter ju egentligen bara vad är utdelningen just nu i förhållande till priset just nu. Och då är ju högre direktavkastning att föredra. Då får du mer utdelning per investerad krona.